I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Bestäm största och minsta värdet i intervallet. Då har vi minus 1. X ska alltså vara större eller lika med minus 1, men mindre eller lika med en 2. För funktionen, då har vi en funktion också. F av x är lika med 2x upphöjt till 3 minus 3x upphöjt till 2. När vi ska hitta största och minsta värdet i ett intervall, ja, då är det minus 1 och 2 är intressant. Men vi behöver titta på funktionen också här, för det kan ju finnas värden i den här funktionen som också är intressanta. Och då så tittar vi på detta genom att vi nummer 1 deriverar. 2 sätter derivatan lika med 0, så vi hittar där derivatan är 0, alltså max eller minimum i punkterna. Så vi börjar med att derivera vår funktion. Och då kan jag visa formelbladet, för det är det jag hänvisar till nu när jag deriverar. Ett polynom, funktionen har vi här. Och hur blir det när vi deriverar? Jo, då ser vi det på höger sida. Så det här har du säkert koll på. Formelbladet är jättebra att använda sig av. Så då deriverar vi den här. Och 2x upphöjt till 3. 3 hoppar ner. 2 gånger 3. Det är 6x upphöjt till 2. Minus 3x upphöjt till 2. 2 hoppar ner. Så 3 gånger 2. Då får jag 6x där. Sen ska vi sätta derivatan lika med 0 här nu. Och då så ser jag att man kan ju använda PQ-formen om man vill. 6x upp till 2 minus 6x är lika med 0, alltså lösningsmetoden. Men jag säger att jag har 6 och x överallt, så jag bryter ut och använder mig nollproduktsmetoden för att hitta mina nollställen här. Jag drar min linje, vägg eller vad du nu vill kalla den, där. Och 1x är ju lika med 0 då. Och sen tittar jag på det inne i parentesen. X minus 1 är lika med 0. Och då tar jag plus 1 på båda. Det vill säga jag får 1x som är en etta. Så nu har jag mina värden som jag ska undersöka. Och vilka är det nu då? Jo, nu måste jag kolla på x är 0, x är 1 och sen mina ändpunkter. X är minus 1 och x är en 2. Ändpunkterna hittar vi ju här. Och nu ska vi sätta in dem i den ursprungliga funktionen här. För att hitta största och minsta värde. Så då gör vi detta. Då börjar jag med den minsta. Det är ju minus 1. Så f minus 1 är lika med 2 gånger minus 1 upphöjt till 3. Minus 3 gånger minus 1 upphöjt till 2. Och då får jag minus 1 upphöjt till 3. Det är en minus 1. Så 2 gånger minus 1 blir då minus 2. Och detta blir minus 1 upphöjt till 2, det är minus 1 gånger minus 1, så det blir positivt. Så minus 3 gånger 1, som då är minus 3, så här får jag en minus 5. I nästa som vi sätter in är ju då nollan kan vi ta. Och då får vi 2 gånger 0 upphöjt till 3, minus 3 gånger 0 upphöjt till 2. Och detta är ju lika med 0. Nästa, då har vi en etta vi ska sätta in. Så då får vi 2 gånger 1 upphöjt till 3 minus 3 gånger 1 upphöjt till 2. Och då får vi 2 minus 3 och detta är lika med minus 1. Och den sista vi ska sätta in är x är 2. Så då gör vi det. 2 gånger 2 upphöjt till 3 minus 3 gånger 2 upphöjt till 2. Och detta är ju lika med 2 upphöjt till 3. Det är 2 gånger 2 gånger 2. Det är 8 gånger 2. Det är 16. Minus 2 gånger 2 är 4, gånger 3 är 12, så 16 minus 12. Och 16 minus 12 är en 4. Och nu så har jag hittat mitt största värde. Största värdet, det hittar vi ju här. Oj, förlåt. Jag suddade ut istället. Det skulle jag inte göra. Jag skulle markera det. Största värdet hittar vi här, det är en 4. Och minsta värdet, det hittar vi här, det är en minus 5. Det vill säga vi har ett största som är 4 och ett minsta som är en minus 5. Så när vi ska bestämma största och minsta värdet i ett intervall måste vi undersöka ändpunkten också. Men också titta på funktionen, hitta där derivatan är lika med 0. De värdena måste vi också undersöka, så i det här fallet får vi 1, 2, 3, 4 värden att undersöka.
Vi sätter in de värdena i vår ursprungliga för att hitta vilket som är störst och vilket som är minst. Så störst är 4 och minst är -5 i just denna uppgiften.